John F Kennedy sa en gång i tiden att demokrati bygger på en upplyst och medveten befolkning. För det handlar ju faktiskt om ifall vi ska ha en fullvärdig demokrati att fatta medvetna beslut. Man säger ju att tyranni överlever på människans okunskap. Okej, okay, och därför så har jag eh, gjort en del blå streck. I Den här kartan, det är inte vatten. Jag har gjort en del blå streck för att markera berg och bergskedjor. De fanns inte med på den här originalkartan. Men jag kommer också markera mycket annat för att få er att kunna hänga med lite enklare. Och det som vi ska fokusera mest på, allra mest på det är alltså bergskedjorna här vid Sudeterna och Karpaterna. Och det här är alltså två bergskedjor som bygger en mur, kan man nästan säga mellan området här och området sydväst om bergskedjorna. Sen har vi Alperna, med mera. Med mera. Men som ni säkert vet så en gång i tiden så var ju Moskva, som ni finner här borta så var ju Moskva ganska långt in i den... ja, ifrån gränsen västerut en gång i tiden så gick ju gränsen ända här borta och då var det ju alltså Sovjetunionen då var det ju Sovjetunionen och ni ser också att när jag målar den här gränsen borta i Berlin så ser ni att den är inte särskilt lång och det här var egentligen den sovjetiska västliga gränsen det var egentligen den gränsen som man behövde förstärka med tiden så gav man upp många länder och tillät dem suveränitet eller ja, hur man nu vill bedöma suveränitet i verklig mening men det innebar i alla fall att gränsen flyttades och någonting som påverkade Ryssland mycket negativt ur deras egen geopolitik det var när Litauen, Lettland och Estland gick med i NATO. För dit till så kan man ändå se en ganska välvilligt inställd regering i eh, Vitryssland och i Ukraina. Och därmed så ser ni att eh, Ryssland mot eh, Nato genom Baltikum och Polen fick en mycket större gräns än tidigare. Och eh, det finns då tre städer som är väldigt betydande för Ryssland. Det är dels Moskva. Det är eh, Volgograd som eh, sedan 2013 sex dagar om året byter namn tillbaka till ett tidigare namn. Ni känner det bättre vid namnet Stalingrad Alltså det gamla Stalingrad. Och sen här uppe har vi Sankt Petersburg. Det här är tre stycken städer som är viktiga för Ryssland geopolitiskt. Och som ni ser så var en gång i tiden gränsen från de tre städerna inte bara längre bort ifrån Moskva exempelvis men den militariserade gränsen var dessutom betydligt kortare men Ryssland öppnade så småningom upp och eh, bibehöll stort inflytande på alltså vänligt inställda länder som Vitryssland och Ukraina och med det sagt så innebar det att om NATO genom, städen, eller vad säger, genom länderna Estland, Lettland och Litauen eventuellt skulle gå till angrepp så var den defensiva doktrinen att från Kaliningrad, som alltså nu i ryskt till Vitryssland här genom en snabb offensiv i ett, i ett defensivt scenario alltså stänga denna gräns mellan Vitryssland och Kaliningrad på så vis alltså innesluta och göra en enklav av Baltikum som ni ser, annars har ju Litauen och Polen en direkt gräns och det här är alltså militärstrategin i händelsen av att NATO genom de baltiska staterna skulle gå till angrepp österut. Så det här är alltså en viktig gräns att hålla koll på. Idag, Eller fram tills mycket nyligen åtminstone. Så ansågs alltså den ryska gränsen har, flyttat. den har flyttats militärstrategiskt från Berlin österut mellan Kaliningrad utmed den polska gränsen mot Vitryssland och Ukraina. Eftersom i ett defensivt scenario så skulle via en offensiv mellan Kaliningrad och Vitryssland en knip tångsmanöver genomföras för att stänga inne de baltiska staterna så att inte NATO genom Tyskland, Polen, Baltikum skulle kunna gå österut. För efter Karpaterna och Sudeterna så öppnas nämligen det ryska landskapet med den ryska stäppen, det vill säga lite som en solfjäder. Ju längre det går Österut, desto mer öppnas det ryska landskapet ända fram till Ural. Alltså här borta. Ända fram till Uralbergen. Så det här är alltså geopolitiken bakom att Moskva önskar rys vänligt inställda ledare i Vitryssland och Ukraina. Det är alltså för att kunna behålla en liten gräns emot väst. Den är visserligen redan här alltså långt mycket större än gränsen var under Sovjettiden här borta. Långt mycket bredare. Mycket större gräns. Men det som händer när Ukraina diskuterar att närma sig Nato, det är att Kaliningrad och Vitryssland istället blir två mycket utsatta landområden. Därifrån är det alltså mer sannolikt att eh, Nato skulle göra en kniptångsmanöver om vi ser det gröna som Nato här den här vägen köra över Kaliningrad och isolera Vitryssland med ett Ukraina med i Nato. ni hänger med på det här Ni ser alltså att Vitryssland skulle bli väldigt isolerat och med det här i bakhuvudet så har alltså Ryssland intresse av att förhindra detta från att ske Det är det ryska intresset för att alltså istället ha en kortare gräns en mindre gräns västerut. Och nu när detta händer då öppnar alltså Finland och Sverige upp samtal för att gå med i NATO. Och det som Ryssland då är oroliga för det är alltså ett NATO inkluderat Norge såklart. Som är med. Här har vi Danmark. Tyskland och så vidare också. Alltså ett NATO som ligger med en enormt stor front mot Ryssland. Så om man jämför det här då. Det här är ju en betydligt mycket större front mot Ryssland för NATO än någonsin tidigare. Och det här är svårt att försvara. Som sagt, därefter så öppnar sig möjligheten att angripa strategiska städer som det forna Stalingrad, Volgograd, Moskva och Sankt Petersburg. Det öppnar sig. Det här är alltså den ryska farhågan varför det sker vad de då isningsvis skulle kalla ett preemptivt slag mot Ukraina. Det här är alltså den tidigare gränsen det har försvarat, den senare gränsen och den eventuellt kommande gränsen. Den ser alltså ut istället så här.